God kväll, kära Sverige. Jag hoppas ni har haft en trevlig julafton och käkat mycket god mat. Men nu är det dags för Kalle Anka, Piff och Puff och hans vänner och Jafar att önska en god jul. Men först ska vi tända ljuset. Kanske man måste vara så här liten som Benjamin syrsa ungefär. Eller stark som Jafar. Eller lika påhittig som Snövits sju dvärgar och Piff och Puff och Kalle Anka för att kunna presentera det här programmet. För julen är ju någonting mycket större än vi själva. Your dreams Innan vi lämnar fältet fritt för de tecknade figurerna så vill vi gärna säga en sak. Från oss alla till er alla. En riktigt god jul. Föreställningen kan börja.